Morgon. Klockan har passerat 8 och vi ska i morgonstudion nu prata om det som ni precis har sett, nämligen nyheter. Ja, vad är en sann och vad är en falsk nyhet? Hur ska vi kunna lita på all den information som finns omkring oss i form av det som sprids på sociala medier, det som finns i gammelmedier som man kan kalla det för, allt det som flödar runt omkring oss? Det är frågor som är extra aktuella nu när det är valår. En del menar att valet just denna gång till stor del kommer att avgöras av det vi läser och ser på till exempel Facebook. Nu säger vi välkommen till Björn Appelgren från Internetstiftelsen i Sverige. God morgon. God morgon, god morgon. Ni startar en satsning för att vuxna ska få bättre digital kompetens inför valet. Hur illa ställt är det egentligen? Ja, man kan säga så här, det vi såg i Internetstiftelsens undersökning Svenskarna och internet 2017 var ju att åldersgruppen 35 och äldre inte har fått egentligen någon utbildning. Endast var femte person påstår sig ha fått utbildning eller information om källkritik. Samtidigt kan man i den undersökningen se att den vuxna målgruppen tenderar att dela innehåll på sociala medier i större utsträckning än vad barn och unga gör. Det låter inte som någon bra kombination, riktigt. Det kan ju vara en bra kombination. Det är ju bra att dela med sig om man gör det på ett bra sätt. Ja. Men vuxna har helt enkelt sämre kunskaper i källkritik än vad barn och unga har. Man kan säga så här, svenskarna och internet så är det ju den upplevda förmågan. Jag tycker att man gör det lite lätt för sig om man jämför barn och unga med vuxna. Vad man ska kunna inom de här olika områdena. Det man kan säga är att de barn som nu får den här utbildningen i skolan kommer ju ha tränat väldigt mycket och kommer förmodligen vara bättre än dagens vuxna när de växer upp. Men att göra en rak jämförelse mellan vuxna nu och barn nu, det blir inte riktigt rättvist, skulle jag säga. Vad är det vanligaste felet? Jag skulle säga det absolut vanligaste felet är att det går för fort. Vi läser inte hela texten, vi kollar på hela budskapet, vi tar inte del av hela informationen. Sen har vi också då en tendens att tro på det som bekräftar vår världsbild. Att vi kanske inte är tillräckligt nyfikna eller så nyfikna som vi borde vara på andra perspektiv. Mm. Så man tittar på rubriken och bilden och så säger man, jag visste det. Ja, och sen har vi också en tendens att lita på våra vänner i ganska hög utsträckning. Och då kanske man inte bryr sig om vad som är ursprungskällan helt enkelt. Utan man, ja, min vän tycker om det här, det är en garant för att det stämmer. Och så bryr man sig inte om att undersöka vem det egentligen är som säger vad och varför. Hur vill ni göra då för att öka kunskapen om källkritik? Internetstiftelsen har ju jobbat länge, både med barn och unga och vuxna, för att alla ska vilja, våga och kunna använda internet. Och igår då så lanserade vi en sajt som heter internetkunskap.se. Nu ligger en del där, det är den delen om källkritik. Vi kommer också att lägga ut successivt delar om sökkritik, desinformation och yttrandefrihet på nätet. Och materialet består av förklarande texter och sen kortare filmer som då, vad ska man säga, koncentrerar och komprimerar, bryter ut kunskapen ur texterna. Och hela tanken är att vi vill använda filmerna där vi enligt Svenskarna och internet ser att vuxna är när de konsumerar, alltså på sociala medier. Och då vill man gärna ha lite kortare innehåll. Framförallt då så är vuxna på Facebook, det är den överlägset största plattformen för daglig användning i den här målgruppen. Så filmerna ska ut där och vill man veta mer, då går man in på internetkunskap.se. Mm. Och ni menar att det krävs mer utav internetanvändare idag än någonsin tidigare? Hur då? Utveckla det. Man kan säga så här, källkritik är alltid viktigt, har alltid varit viktigt. Men det man kan säga är att idag kan vem som helst publicera vad som helst, får det att se väldigt snyggt ut, nästan professionellt, och får väldigt, väldigt stor spridning på det. Så att det som har hänt är att spelreglerna för vem som får sprida information har förändrats. Nu samsas och de är ungefär hyfsat likna för företag, traditionella medier, privatpersoner, nättroll, ja, vem som helst. Mm. Så att det man kan säga är att förut hade vi en redaktör som valde ut vad som var trovärdigt och vad vi skulle få för information, på gott och ont. Nu har det ansvaret lite hamnat hos oss själva att kunna sortera i den här informationen som finns. Vi befinner oss mitt i ett valår nu. På vilket sätt är källkritik och faktakoll viktigt under ett sånt år? Ja, jag tänker att en så här, konsekvenser av att lögner sprids eller vinklad information är ju kanske polariseringar mellan samhällsgrupper eller misstro mot journalister och politiker. Men en stor liksom, individuell konsekvens är att vi fattar beslut
på information som inte stämmer överens med verkligheten eller som inte ens försöker stämma överens med verkligheten. Jag tänker att om vi vill ha ett demokratiskt samhälle, en så välfungerande demokrati som möjligt, så måste vi göra våra val på välgrundade argument och överensstämmande information. Ska du ge oss dina tre bästa tips då för att kunna se att något verkligen stämmer? Då återkommer jag till det här att man ska läsa hela texten, annars så går det inte att skaffa sig en uppfattning om den. Dubbelkolla informationen. Sök på nätet. Du kan till exempel jämföra nyheten med källor du vanligtvis litar på. Eller så använder du internets möjlighet att kommunicera. Fråga en expert, mejla källan. Och så är det tredje tipset, ta dig tid att tänka. Alltså reagerar du känslomässigt, vare sig det är att du blir arg eller väldigt glad, då är det dags att tänka efter och kanske bli lite mer nyfiken på det andra perspektivet. Hur ska man nå ut med de här budskapen till de som behöver det? Till de som ju idag inte gör och som kanske förlitar sig på felaktig information och tar sina beslut utifrån. Alltså det vi försöker göra med internetkunskap.se är att vi försöker nå brett. Det är en väldigt bred målgrupp, 35+. Och det vi försöker göra är att inte peka finger och säga att man har fel eller inte. Utan det handlar ju om att på något sätt hitta information som man själv tycker är trovärdig, som man kan stå för och som man kan argumentera mot, så att man inte slentrianmässigt ansluter sig till en synpunkt utan att vara medveten om vad man pratar om. Internet är ju inte bara ett svart hål av ondska. Nej. Det finns ju bra saker där också. Verkligen inte. Särskilt under ett valår. Vad tänker du då? Nej, men jag tänker att internet nu är ju den största tillgängliga källan för information som vi någonsin har haft. Alltså, jämför då med nu så är det mycket enklare att dubbelkolla någonting. Det är bara att göra en sökning. En personlig favorit är också att man kan göra omvända bildsökningar och se på bilder om de liksom används i rätt sammanhang eller om de har manipulerats. Det finns många verktyg för det. Sen tycker jag att kommunikationsmöjligheten med nätet måste lyftas upp. Och jag tänker så här, i valtider, är man intresserad av vad de politiska partierna står i en viss fråga, men mejla dem och kolla det. Gå inte på det här som du alltid tror och tycker. Alltså, politikerna ändrar sig också. De politiska partierna ändrar sig också i sakfrågor. Gör inte heller misstaget att bara mejla det partiet som du vanligtvis röstar på, utan mejla alla för att få se. Ja, men vem är det som tycker? Vem tycker saker som jag liksom kan skriva under på? Mm. Många viktiga saker att tänka på där, inte minst under ett valår. Stort tack för att du kom hit den här morgonen, Björn Appelgren från Internetstiftelsen i Sverige.